Eller hello, hello, hello. God morgon Sverige. God morgon platvärlden. Hur har Pride varit? Hur mycket har ni knullat? A lot. Not me. Me. Not me, I don't do that. Let's talk about what the church is all about. Lesbland? Lesbland. Varför kom jag igen här? Jag har också blivit av med min muskulatur igen, så. Det känns så. Jag vet när man verkligen liksom, det varit så länge man bara glömt bort. Hur man gör. Hur man gör eller hur det känns eller ja. Hur det går till. Och man bara, åh! Är det så här? Är det så här? Så får man flashbacks efter och man bara, I just had sex. Jag vill locka någon av den sidan och gå. Fortfarande. Nej men det får inte. Jag har sagt det så länge. Så du bara, just snort, snort. Var tionde avsnitt så förnyar vi med någonting. Om 10 avsnitt från och med nu. Men fattar du att jag har sagt det innan vi började poppa ens? Ja men det var för att allting har levt. Du lovade att göra det på min sida. Och så bara, aj det blev inte. Men jag fixar det tills nästa gång. Tills nästa gång. Tills nästa gång. Du är så f***. Men liksom bara, ah snart. Snart får du lite uppmärksamhet. You know we're recording, ha? Ett par år senare. You know we're recording, ha? Nej. Den är inte igång. Nu kör jag gamla varningar. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things. Hej och välkommen till Lesbolan podd i veckans avsnitt med er. Jag, Blondie. Och jag, Trayn. Hej, Trayn. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Alltså, jag är så hes. Men i alla fall har jag fått tillbaka min röst efter Pride. Ah. Den var ju, alltså den var på riktigt helt borta. Det brukar den vara. Mm. Igår jag kunde inte prata, eller för igår var det? Vilken dag var det igår? Någon dag efter Pride. Det är när man har liksom bara alla dagarna smält ihop till en stor regnbåge. Så man bara ingen aning vad det är för år eller vecka eller dag. Alltså jag tror inte, men grejen är att veckan innan så fyllde min kompis min måsa år. Så jag var ju där och festade. Och sen så var det en fucking vecka Pride också. Alltså, legit, I'm dead. Nu hade jag ju, jag tog ju semester för det här, men samtidigt alltså, jag behöver en vecka till vacation. Mm, ja, det är ofta så man känner så. Men vi är typ de enda i vår crew som, vi var ute i onsdags också. Ja! På inrymningsfesten. Och sen bara totalt bakisväck var jag i torsdags. Och sen körde vi all in, fredag, lördag. Alltså problemet med mig är ju inte att dricka. Problemet är att någonstans när jag har druckit så här lagom mycket, bra mycket, skönt mycket. Så tänker jag, tequila! Ja, yeah. Det är din grej. Alltså tequila, fuck me over. Jag vet inte. Jag vet inte riktigt om jag vill ens prata om Pride idag. Nej. Jag är inte riktigt redo för allt som har hänt. Nej, jag tror att man behöver lite smälta lite allting för då när. Mm. För att det, Väldigt många gick fram till oss angående podden. Faktiskt sjukt många gick faktiskt fram och sa att de lyssnade. Så shout out till alla er. Och tack så jättemycket för att ni lyssnade på våran BS. Tack, tack, tack. Men jag är faktiskt jättetacksam. Sen fanns det några som kan... hade en och annan sak att säga om podden. Jag tyckte det var faktiskt lite kul att det var så mixt. Alla åsikter är välkomna. Och vill ni dela er åsikt och ni kanske inte håller med våran story. Som sagt, ni är jättevälkomna till en poddavsnitt. Ja. That's all I have to say. Mm. Men holy Moses of Jesus and allt hans vänner. Alltså, dra mig baklänges och kalla mig för Maj-Britta alltså. Det var så jävla kul att jag bara, för första gången när vi gick ut, du kände massa.
Ja. Jag kände inte en enda. Jag bara, jag hade ingen drama, jag hade inga bråk. Jag hade liksom, jag pratade inte. Och jag måste... Jag kunde inte dansa. Jag bara, alltså, true story. När jag kom in på onsdagen, like legit, jag såg typ varje jävla hörn. Så var det typ ett ex, ett gammalt drag, ett gammalt ligg, en fling. Alltså, du vet, jag bara... Är det så man gör? Jag vet inte. Flater gör så. Ja, obviously. Men alltså så... Men däremot på lördagen, jag var så fucked up full. Mm. Alltså jag såg, jag gick fram till en tjej. Låt oss kalla henne för Aida. Jag vet inte varför jag kom på den här. Så jag gick fram till henne och hon är en väldigt gammal drag till mig. Men vi kan nog cool, ja, Jenny, Aida. Så jag gick fram till en brud som såg ut som Aida. Jag bara, hey girl, long time no see, du vet. Hon bara, do we know each other? Och jag bara, Aida. Hon bara, nope. Jag bara, oh. Hoppsa. Ja. Så gick jag därifrån. 10 minuter senare, efter 2 shotar till. Så såg jag henne igen. Jag bara, Aida. Hon bara, ställ mig Aida. Alltså, du skojar. Nej, nej. Det här var början av kvällen. Vänta nu vad som hände. Sen så kom... Whatever, okej, okay, vi säger ett ex. Jag tror vi dejtar, kind of sort of, back in the days. Jag tror inte det var ömsesidigt bara. Okej, okay, skitsamma. Jag trodde vi hängde, hon trodde vi ett par. Ja, så gick hon förbi med en tjej. Och jag har inte träffat den här människan, eller sett den här människan. Like, legit, couple of years. Jävlar vad du gäspar. Is my story so boring? Nej, alltså det var det parade, okej. Så jag har inte träffat henne på a legit couple of years. Och sen så kom hon fram. Och det sjukaste, hon bara, åh fan, där fina. För det är inte ofta som säger där fina på klubbar. Så jag bara, jag vet inte om det var själva mitt namn som köpte mig to the core. Och jag bara, åh, hej, Gunilla, du vet. Hon bara... Nej, hon bara, nej faktiskt Frida. Okej, nu gör jag att hon heter Frida, hon heter inte ens det. Men jag, vi bara inte ska säga varandras namn. Och jag bara, oh shit, just det, fel namn där också. Så jag råkar säga till mitt ex fel namn. Och hennes flickvän var som en fucking big bull. Like, du vet, I don't know what the fuck hon har sagt eller whatever. Men hon bara, så det är du som henne. Jag bara, ja, du, men jag har inte tid för det här, jag, för att jag orkar inte med drama med tanke på allt som hände i onsdags. Så jag bara kände bara, fuck the shit, jag går liksom. Jag gick därifrån och sen så var hon så spridig mot Emma. Så hon frågade Emma liksom, men hur gammal är du egentligen? Emma bara, 22. Hon bara, titta på mig, hittar du ingen yngre? Jag bara, nej, det är olagligt. Så att, alltså det var, och sen så, jo men det, efter du kom, så gick jag ju och Pernilla på toa, och så var det en person som såg ut exakt ut som dig. Så jag bara, ah, där är våran kompis Trin, ska jag gå med det? Och precis jag kom skitnära, jag bara, eller inte. Så hela lördagen, legit, jag sa fel namn till fel person, eller så antog jag att vissa var. Då så, då kanske vi hängde jättemycket mer än vi tror. Vi hängde på toaletten. Ja, men alltså seriöst. Och så säger Pernilla bara, gumman, från och med nu, säg inga namn till folk. Utan det enda ska jag säga, hi girl, hi babe, hi sweetheart. Du är så som jag kan säga ibland. Mm. Och jag bara, ja, alltså legit fel namn hela tiden. Alltså det var inte ens meningen. Och det var inte så att jag inte visste vem mitt ex var. Jag tror det var bara för att allt som hände liksom. Well, anyway, anyhow. I'm sorry for I forgot your name. Men det blir ibland liksom, det klickar inte direkt om man bara tänker efter. Jag tänker om, jag vet inte, typ som på paraden. Det var en tjej som gick, för vi väntade väldigt länge innan vi hittade en plats vi ville gå bakom. Ja, ah, ah, jag vet. Du bara, jag vet inte om det. Ja, men hon bara liksom, och sen sa hon någonting om sport och bara började prata och liksom bara, jag bara, ja, och så typ så. Och sen bara, ja, det där, vem var det där som, ja just det, det är en tjej som intervjuade mig en gång när, ja, sportgrejer. Ja, men ja, alltså... Jag bara, det tog skitlång tid innan det klickade för att det är liksom så out of place liksom. Det är inte mina vanliga pride crew. Nej, ska vi prata om hur man gör när man faktiskt går dit de finns.
Jag gjorde en grej att jag faktiskt skrev det på en, vad heter det, HBTQ plus va? Human grej. Jag gillar deras logga, det står human. Love it. Mm. Jag skrev, vad är konsten till att ragga? Och en av tjejerna skrev dick pic. Alltså jag läste det. Oh. Alltså då blev jag så här, true. Det finns alltså dudes där ute som hans konst till ragga är take a picture of your dick and send it. Så min fråga är i gayvärlden, why doesn't people just send me some vagina? Fast jag tyckte nog det var äckligt. Eller bröst. Bröst, ja. Eller rumpa. Rumpa är bra. Mm. Jag hade nog, alltså. Jag vet inte, jag tror att, alltså. Inte att det. Okej, min fråga är så här. Hur hade du tagit om en random brud? Istället för att skriva hi, du vet. Kärläget, du vet, whatever man skriver. Och sen så bara skickar den. Det är random, nej. Ja, men jag menar ju det, liksom. Det här dick pic-grejen är ju random. Nej, det hade inte varit. Det var inte så jävla. Nej, men jag tänker när man har pratat lite. Om man skickar liksom, alltså inte naken bild eller sånt. Men liksom. Why not? Nej, för att jag vill ha min imagination istället. Jag vill ha liksom. Det är liksom hela grejen med när man har sex med, alltså hela grejen med kläder i sådana sexuella sammanhang är ju, meningen är att det är ju roliga delen är ju att ta av dem. Peel off. Jag har nog aldrig i hela mitt liv tagit, i mina snart 34 år tagit en bild och sänt det till någon annan. Alltså like nude-ish grej. Okej, jag har ju, innan ni kodar mig bra. Jag har gjort utvik. Men then I got paid for it. I never done it for free. Or for somebody else's ego. Jag har bara gjort det liksom för mig själv. And the cash. Jag har gjort det för att min ex typ komma hem snabbare tidigare och sluta tidigare. Nej, men jag har inte gjort det ens när jag har varit i relation. Och däremot, du vet, man har kanske bara, men jag tänker på vad jag har gjort. Men det sjukaste var ju att du vet när man får liksom någon skicka så här bild till en och bara, men skickar du? Jag bara, nej, jag ska gå in och googla. Det är ju snyggare lighting. Alltså jag skulle aldrig någonsin skicka en bild om någon hade frågat, oavsett om det är flickan eller något annat. Jag hade aldrig skickat på begäran, men jag har skickat av på din egen begäran? Ja, exakt. På min egen initiativ liksom. Men inte så mycket. Och sen när jag var lite yngre, alltså inte så mycket, men alltså några år sedan, då kunde jag lägga ut lite väl vågiga bilder som jag i dagsläget tycker är väldigt fult. Jag tycker det är fult när man gör så, när andra gör så, när jag själv, att jag själv har gjort så. Men mycket har med åldern att göra också, så att vill man hoppas på det. Ja, men det var, jag vet ju för mig själv att allt det var för att jag hade low season, kände mig kanske hade en dålig dag och kände bara att jag ville ha uppmärksamhet på ett bekräftelsehora. Ja, på ett alltså bara utsidan också. Så det var, jag fattade inte vad man kan och behöver det, men samtidigt det är inte det sättet. Så nej, jag tror inte dickpick funkar. Eller pussypick, eller boobypick. Or asspick. Om man redan har börjat snacka och redan är. Ja, men det här var liksom hur man börjar ragga, konsten till raggning, inte när man raggar. Första stegs grejen, nej. Don't send any nudies. Just don't. Skicka dem till våran YouTube-kanal, den ska jag vara. jag skämtar bara. Gör du det? Nej, jag faktiskt i det här fallet. I det här fallet. I det här fallet, I'm just joking. Nej, men jag tycker verkligen att, jag har alltid sagt att du vet, buy a bitch a drink, du vet. Nu, don't buy any fucking one a drink. Nej, vi testade det lite grann, fast inte på så sätt, men ändå. Definitivt inte på så sätt, tro mig. Men jag försökte en god gärning i veckan, in the Pride. Bjuda en på drink och jag fick skit för det. Så, don't buy anyone a drink. Jag gör lite för att, alltså, det där gick över även till mig. Jag fick skit också. Jag har inte gjort någonting, jag har inte bjudit någon på drink. Jag har sagt hej. Åh, vad det trevligt. Jag var på Gretas och träffade en random brud. Vi var ute och rökte. Och vi snackade om det här med, hon var lite äldre. Och vi snackade om Ragna. Ragga.
Och jag sa att jag vet inte hur vi kom in att Flater inte bjuder på drinkar. Och hon bara, I know. Hon bara, det känns som att om man gör det, de tror att man ska vara Sara eller man vill att de ska Sara. Att det där med, du vet, just doing something for, bara bjuda någon för en drink, för bjuda på en drink, för lära känna personen, mm. eller för visa tacksamhet, eller vara just have a nice evening, är inte där för längre. Nu tror alla att man har en fucking agenda. Mm. Så att jag vet inte. Jag tror för att oftast mm. har de faktiskt. Han sa, för att jag blir lite bjuden på drinkar och shotar och mm. alkohol ganska väldigt mycket under min tid. Mm. Och ja, nu är jag tror att 8 av 10 oftast är för att de verkligen vill att jag ska bli väldigt full och väldigt lätt och väldigt lätt att få hem. Mm. Så ja. Typ förr i tiden så klubbar man tjejer i huvudet och dömde håret i grottan. Shottar man brudarna för bra. De är kvar att ta in i grottan. Älskar jämförelsen alltså. Det är ju, alltså, det var ju billigare variant alltså. Men med tanke på att jättemånga är faktiskt fattiglappar så. Kanske man ska ta med en sån jävla och bara kasta över axeln. Det var en som sa men gud vad mycket rätter ni har fått. Det var en Pride vi snackade med. Gud vad mycket rätter ni har fått. Jag förstår inte varför ni har Pride sedan 70-talet. Jag bara, fast just nu jag önskar mig att det var 70-talet, så jag kunde ringa in min chef och bara, du, jag känner mig lite gay här, kan jag få såna hemma? Mm. Så vissa saker har blivit faktiskt december. Man borde fortfarande ringa sin chef och säga man är lite gay. Så man får stanna hemma. där tycker jag. Och billigare variation, klubban under huvudet. Så vissa grejer borde vi behålla kvar sen back in the days. Eller inte. Nu kommer folk bort och fucking problem. Ja, Pride. Inte återhämt. Känner mig shaken as a snow globe.